och välkomna ska ni vara till team Autoexperten i NGK Masters i Karlstad. Det är en fantastisk dag, 5 minusgrader, och här står samarna redo för att möta motståndet i Jörgen Jönsson och Anders Hedström. Och så någon jävla fotbollskille, och så är det något annat. Och sen är det ungefär 1000 sådana här som ska slå en också, som står där borta. Så jag går och byter om. Det här är inte jag med det. Det lyser rött. Och sen så blir det, när det slår ut i grönt, får den kyr. Det är det jag missade förra åren. Jag väntar på den där 5-sekunderskylten. Måste lära mig alla de här Far Cry-termerna. Höcken och töcken och henne och den och flir och fladde och dret och glint. Och grus. Vad är det? Vad är det nu? Det kommer inte att bli med törra ög det här. Dramatik redan innan tävlingen. Ja, det är ju Anders här. Han kände sig hotad och sen har skruvat ur en kalv på ettan cylinder. Ja. Varför ska jag få skulda för allting? Det är ju fan. Jag tror att det här är Janne själv som har varit här och pill i natt. Eftersom han bor här i Karlstad och vet alla gator här, så finner han ju hit. Och han har garanterat att han har gjort någonting med bilen här, så att han har någonting att skylla på att inte... Ja, jag kunde inte få bättre placering, för bilen gick bara på 3 sekunder. Ja, jävlar! Det var inte enligt planerna. Han blev faktiskt tvåa på en teknisk flagg. Nu gör vi en sammanfattning av första heatet. Du blev... Vad blev du i första heatet? Ja, trea blev han. Vad blev du då? Det behöver vi inte fråga egentligen. Nej, jag bröt skit i hand. Och jag blev tvåa. Inget samma misstag nu. Det är så att Niklas Holström, han går ju rakt in i sidan. Och Sverige kommer igång igen och tar en seger. Niklas Holström som blir... Vad gjorde bara den i vägen? Jag tänkte göra en liten fuling och gå lite på innen. Kom jag över krön och då så var det någon som har lagt en jordvall precis där. Det här är som JTC, så om det finns så här mycket lucka på insidan, då är det en lucka. Fast egentligen så, ja, det behöver inte vara en lucka för att det är en lucka här. Det är det som är så jävla bra. Det är ju hur roligt som helst. Sjukt roligt. Nu är det så här, Sönans då, han har också 9. Så att när det är utslagningstävling här, så det här är ju mellan mig och Anders och Peter då. Och då är det så här att du har 0 poäng och jag har 9 poäng. Alltså går du bort. Och så är det utslagningstävling nu mellan mig. Den som kommer först i 3 här nu för den andra, han vinner alltihop. Vad fan? Jag har svårt för det där första varvet. Det är sladdare att få. Andra varvet går bra, men då är jag så långt efter. Men det är liksom inte van riktigt det där tvåvarvsystemet och så grus och asfalt och sladdar och far och styr och usch vad dåligt det går. Ja! Och så skrattar jag och pekar på vad man ska göra.
Men du ska väl inte skratta. Ja, helvete. Vad roligt det är att tävla. Nu står det väl en 14-0 till mig. Vi tävlar mot dig. Jag trodde också var två. Ordningen är återställd. Var det? Fan vad du... Va? Du var, jag var nästan så jag vände mig. Klättra uppe så nästan. När du studsade. Han fuskar. Nu tar jag så här. Han fuskar. Fuskar du? Nej. Jag bromsade så du kunde komma ner igen.